amma supar. Nu ska vi festa på till dess vi stupar. Och Leif och Gunnar häller upp glasen. Och Kajan är ju ganska bra i glasen. Gjut och hulpar är ju lika ledes. Han spelar sig en storskalas. Nu är det morgon, allt är lugnt och stilla. Här är fåglarna som drillar. Och alla är vi fulla av förväntan på vad som dyker upp, det sa i gläntan. Och Leif och Gunnar är på väg till passet. Och Kajan sitter kvar på kvittadasset. Och Gjut och Hulpe ska väl likaledes. För igår så var det fest och stort kalas. Sitter man på pass men inget händer. Ola ut i apparaten sänder. Inga älgar ut i skogens timmar. Och första såten den tog 4 timmar. Leif och Gunnar vänder hemåt åter. Det är ett jävla väv och Kajan våter. Och Gjut och Hulpe är ju likaledes. För regnet har det ju mest hela dagen. Men hoppas upp det brakar till i skogen. Du ser en skymt och smäller till mot bogen. Hör det bär iväg, det var 2 kor. Men det kan daga bättre än man tror. Och Leif och Gunnar går efter söket. Och Kajan sitter kvar i kvistarköket. Och Gjut och Hulpe gör ju lika ledet. Nu är det pest och det är inte bra. Vem som sköt det här vi inte säger. Men på skottplatsen där fanns det grejer. Alla hörde vi när det sa pang. Kulan tog och det var labbemang. Leif och Gunnar de har hittat älgen. Och Kajs motorcykel, ja den går på fälgen. För Gjut och Hulpe de har satt sig på. Och startat upp och nu så bär det av. Många älgar kvar att skjuta. Så det är lika bra att visa flyta. Men ikväll så är det bra så fräs. Imorgon åker vi till Ungarnäs. Och Leif och Gunnar dansar vekomstansen. Och Kajan tillar ju den största fansen. Och Gjut och Hulpe gör ju lika ledes. Nu är det fest och det är stort kalas. Ja, en älgtjur ibland poss och dyr. Men plötsligt kom en älghund i galopp och han sprang fram och högg tag i älgens ben. Men utav detta så blev älgen rädd. Nu gällde det att av någon ej besedd. För om en passkytt upp på mig får kor så är han ute efter mina hor. Alla jägarna de satt nu på pass. De hade hört ett upptag utav klass. Var det spänning på passen överallt. Men det klagades på att det var kallt. Alla. Men plötsligt stormskallet bara helt försvann. Det brakar till. En passkytt lägger an. Och älgen springer över vägen fort. Och gubben skjuter. Det borde han ej gjort. Det var en älgtjur av sällan skådat slag. Som sen blev skjuten av ett annat lag. Vi sköt en kviga som skogen har framför. För på gammalt kokkött blir man ganska trött. Men det som denna visan diktar tar. Det är en älgskytt som i skogen var. En bit från kanten utav stora fly. 0 kilometer ifrån Hässleby. Det var... Det har du inte hört. Nej, jag har inte hört. Födelsedagsord. Ja, så skriver du då. Ja. Det som... Mycket god var det. Med gamle fine Viljo. Mästerinen. Var jag med att spela in en fin en gammal låt som nu är klassisk vorden.
Därför måste jag nu rädda orren som ska bli en hyllning till ett grannland. Alla tusen sjöas gröna strandland och hur folket där behandlar gäster. Mest är en fest, därför en gäst min vän. Textiler utav ylle, vackra flickor säger kulle. Man blir glad till sitt nulle, man vill inte åka hem. För landet man har kul i, efter kräftorna i juli. Man blir trött som gammal kuli, man vill gärna åka hem. Äter man blinier med en tjej som ganska friar, blir det lätt frierier. Och så sitter man ju fast, för där på bastulaven kanske ökar hon på kraven. Ja då, och gör det hon, genast stiger saven i en väldig hast. Och att den nordiska kvinnan är den vackraste kvinnan, det bevisar man lätt i hela Finlands inland. Och den finländska kvinnan både efter och innan brukar vara den mest perfekta älskarinnan. Men till helgen som är påsken, när de simmar i kosken, kan det vara lite si och så med erotiken. För de ligger i diken runt den finska viken. Och hon frågar mycket vänligt, ska du ha? Hon blir ganska järv i särken ålder när hon dansar säck i järvpolka. Hela landet skimlar ju av vi järvhet. Jag kallar det för kärvhet, gärna det min vän. Textiler utav yllevacka flickor säger kunna vara glad i sin yllevacka. Man vill inte åka hem. Lantar man kul, äter kräftor och julmöt. Tull som man har kul, man vill gärna åka hem. Äter man blir ner med tjej som är fin, lite fleri. Och så sitter man i fast. Där på Barcelona kan få ökom på kraven. Och ena sig i saven i en väldig hast. Att den är otska kvinnan, den är vackraste kvinnan. Och Lisa Blett i hela Finlands innan. Och den finländska kvinnan både efter och innan. Vilka barn är det mest perfekta älskarinna. Men till helg som påsken när de simmar i kosken kan det vara lite si. Och så med erotiken, för de ligger i viken utan de finska viken. Och frågar mycket vem ska det vara. Hon är ganska jävla särken och jag lär hon också säkert jävla polka. Hela den skimrar ju av jävligt kallar det kärvet jag har i min vän. Seriösa skådespelare. Ja. Det kan man inte vara komiker, kan man inte vara andra heller. Jag vill vandra kring min ungdoms gamla kaj och höra skvalpet utav båtarna på svaj. Står bänken ännu kvar vid Gröna gatans trädgårdsgrin, med namnet på den älskade som jag själv har ristat in. Jag vill gå bland verkstads sju vid kustens varv och säga hej till gamle Oskar vid sin svarv. Se månen stiga upp och strö sin gyllne röda ton när det lyft och tänt på andra sidan bron. Jag vill se som i en dröm bilden förgatt som stävar in för lagom vind från Kattegatt. Jag vill krama än en gång en hals och sträv som segelduk och känna söta dofter från vår gamla sockerbrun. Jag vill stå och speja ut från röda sten och se ett hamninlopp med vitt i vingas skyn. Se på Mosas vita flott från färgen ner till sina bo när det lyfter
Dorotén på andra sidan. Har det ena som betyder att man återlever och blir ung på nytt. Man minns den första hyran i en rostig gammal tramp, där man lärde sig att sjömanslivet är en ojämn kamp. Man fick stryk på någon bakom i blåsut. När de äldre lärde glinen veta hur. Men här står en gammal majpöjk med sin futtiga pension. När lyktor tänds på andra sidan bron. Det är en småbund. Ja, fin är den. Så jag in mina arar. I 84, tre trappor över gården, där bjuder kaffe med dopp hos oss vindarknopp. Och alla tanter som kunnat komma från, ja, de har samlats vid kaffebordsvrån. Det var för Nilsson, det var för Karlsson, det var för Persson och för Levin. Det var för Larsson, det var för Jönsson, det var för Svensson och för Morin. Det var för Lindqvist, det var för Lundqvist, det var för Sundqvist och fröken Kvist. De kommer en och de kommer två, och bästa stassen de tagit på. De sätter ner sig och de förser sig och stoppar på sig vad de förmår. För knoppen bygar och ler och trugar och bjuder ännu en tredje tår. Och när de smakar på alla sorterna händer det efterhand. Ja, de lossar på tungornas band. Tänk fröken Boma gott och säger liten fått. Det måste vara något som inte vi förstått. Hon var så söt och rar och aldrig någon kamma som går med till hennes bolag. Och att Pettersson ska rymma hemifrån, det var det inte någon som kunde verka på honom. Fast han var ganska snena senast han var med på Låkens bal. Det är ju för tal. Det sa för Nilsson, det sa för Karlsson, det sa för Persson och för Levin. Det sa för Larsson, det sa för Jönsson, det sa för Svensson och för Morin. Det sa för Lindqvist, det sa för Lundqvist, det sa för Sundqvist och fröken Kvist. För talar alla i samma svep, det är ett redeligt kafferet. Om det de aldrig sett och har sig förberett på det som aldrig skett. De lägger in och ut så att det sen till slut blir faktiskt troligt nästan absolut. Och när de sedan så har låtit munnen gå så ingen kan förstå vad de funderat på. Med lite extra dopp, de tar en extra kopp och sen i kö så är de adjö. Så går för Nilsson, så går för Karlsson, så går för Persson och för Levin. Så går för Larsson, så går för Jönsson, så går för Svensson och för Morin. Så går för Lindqvist, så går för Lundqvist, så går för Sundqvist och fröken Kvist. Jag är så tack så ta lilla vän, nästa gång som vi ska se. Ja, det är nog, men du vet för, har du mer kaffe? Ja, det var ju ingen dag, det var tv. Nej, tv fanns ju inte då. Utan det var det ljudetelegrafen. Ja, visst, det var det. Det är ju inte han. Ja, det är ju inte. Ska jag säga det? Ja, det är ju inte. Han måste ha lite frisk luft. Inga med sig, säger jag. Jag har sig. Lite särskilt i någon liten hörna. Och han gick och satsade där. Och då kom ropade han på kypan. Och sa jag, vi vill ha en servett, sa han. Ja, nu har ni fått en servett här. Ja, sa han, det är ju papper.
Det enda stället jag använder papper på, det är inte med munnen jag har. Han vill ha en linneserviet. Jag har varit på Herrestad i skivargård. Kan man som du säger det, kan man brusa. Kan man ligga upp på flickornas låg. Men jag fick inte ligga vid sidan. Ligga med pian. Nej, jag fick inte kakor till kaffe. Jag fick inga kakor till kaffe. Nej, jag fick bara socker och vatten.